Oj, vad klockan har gått. Klockan är 17.40 här nu då på lördag. Och idag är det då så mycket som en datum. Så jag ser inte vad det är för datum. Här ska vi se. Det är ju förstås den 17 april. Ja, du vet, jag, som jag sa där borta, alla läggs borta. Så här liksom där borta för slåborden. Där sa jag då att det skulle ge upp för idag. Men sen när jag kom den här med, så såg ännu mer skräp som jag hade missat. Och sen ännu mer bakom där. Och sen den här med hitåt och bak. Jag tänkte om folk parkerar här, tänkte jag ska gå bort dit. Så såg jag en plastpåse som låg där bakom och något annat papper. Så tänkte jag, det var väl själva den. Om det första folk ska se skräp där när de går in. Och tänkte bara, men jag kan väcka skräp. Så ligger en massa skräp så går efter stigen. Liksom. Det kan inte vara där ju. Så det var ju plocka med. Och sen där bakom, där borta bakom laren där, liksom inne över där, där låg flera glasflaskor där och sprayflaskor där. Och här låg det också massa grejer här nu då, så att, och sen lite fimpa och sånt som har tagit upp här då, så att nu får det banne med duga här ett tag. Så att så, man ser den här kassen där, den är ganska tung nu. Nu får du lägga pantbrukarna så länge. Den ska panta, men du ser, det var massa metall här liksom, och jag vet inte allt vad det är. Den är tung nu, den måste väga 2 kilo. 2 kilo sop på minst här, om det räcker. Ja, det är nog 2-3 liter mjölk här i tyngd. Så att nu var det lite mer i alla fall då, så att jag ska säga hej. Men så att nu får du nu jag ska inte säga så, men nu måste jag helt enkelt stunta där för idag. För nu måste jag få lite tid för mig själv också att åka lite, för nu. Men tänk att det var så mycket kvar ändå. Ja, det finns ju mer kvar som jag sa innan. Jag var uppe där på slänten och tog lite, jag hittade ytterligare glas som låg där som tror var satt fast i etiketterna då, 2 stycken sådana, så att då. Ja, det var lite annat plast och sånt, och sen alltså, nu är det flaskan i älven där, och sen däcket som jag vet om just nu, och sen är det väl någonting med någon mugg uppe där och så, så att vi provfäster, så att, och sen den lilla glasflaskan på taket där då på slågborden, så att men det här blev mer mycket, så att, och tänk, och sen ICA-kassen går och den där säcken, så att, och de här plastdelarna, och sen är den där spoilen där uppe där då, eller vad det nu är, sådana där grejer då. Så att det får någon ta på bil då, för den tänker jag inte bråka med att ta på mopeden. Visserligen så har jag åkt stora grejer här. Jag har haft keyboarden här då, fast då har jag kört med Yamaha PSR 1100. Så att jag vet inte, jag tror jag började prata i förra videon om den med keyboard. Och den stora keyboarden började med Roland E86. Intelligent Synthesizer 93. Och sen 98 så köpte jag en 96a då. Technics SX-KN 3000. Och sen 2005 så var det Yamaha PSR 1100. Och sen då 2008 när det blev 50 så kom Yamaha Genus. Workstation då, och sen före dess stående så köpte också Yamaha DJX och en teknisk K700 och sen Yamaha PSR60. Det är lite olika sådana verktygsinstrument. Det är som verktyg för mig, de här olika keyboarderna, och även om det till synes verkar vansinnigt mycket OEL som vi har, så är varje OEL som en speciell nyckel, som ett speciellt verktyg. Sådär, så att de har olika, ja, som lite olika, ja, finesser och innebörd och klang och så vidare, så att ja, det var det. Men nu ska jag ta och fara vidare. Så att du säger vi hej då för idag. Och eller inte för idag, men kanske kommer någon mer sen. Men ha det bästa allihopa och var rädda om er. Och ha det bra. Hoppas det är soligt de närmaste dagarna. Och så, eller, och så att solen är värdefull. Det ska man ta vara på. Hej hej.